Vi kom till Bobs Hanna godis till mommi. Jag ger Bob. Mamma vet hur godis vi har. Förklara till mig. Yes, så och till mig. Godis till dig och godis till mig. Mommi. Ja. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar också dig. Ja, ja. Första handen. Min. Jurin. Tack för allt, mamma. Tack för mamma. Hej då. Tack. We love you. För mamma. Puss. Då går vi hem. Chips ska vi köpa ett Fabbe. Du får köttfärspaj. Har du längtat efter det? Men har Sofie gjort? Mamma. Vad säger man då till Sofie?